Jag sitter här, kanske väldigt långt borta från dig. Men mina ord når dig. Du hör min röst. Du förstår mina tankar. Och vi delar detta ögonblick. Bara genom språket. Vilket språk vill du lära dig? Och varför? Skriv det i kommentarerna. Jag är nyfiken. Språk är något speciellt. Det är som ett fönster in i en annan människas huvud. Det visar vad någon tänker, känner och hur någon ser världen. Just nu formar jag ljud med min mun. Jag andas ut. Jag talar. Dessa ljud rör luften. Luften rör sig till dig. Vibrationerna träffar ditt öra. Och din hjärna gör dessa toner till tankar. Är inte det galet? Bara genom språk kan jag nu ge dig en helt ny idé. Föreställ dig. En mane dansar i ett gammalt bibliotek och tänker på stjärnor. Har du haft den tanken förut? Förmodligen inte. Men nu har du den. På grund av språket. Du lär dig just nu svenska. Det betyder, du lär dig inte bara ord. Du lär dig ett nytt sätt att se världen på. För språk påverkar hur vi tänker, hur vi känner, hur vi ser saker. På svenska finns till exempel ordet lagom. Ett litet ord, men väldigt starkt. Det kan beskriva balans. Det kan trösta. Det kan ge mod eller ge hopp. Det kan klargöra något som inte var klart. Ja, du kan det. Ja, det är värt det. Ja, det är inte för sent än. Ett enda ord med så många betydelser. Och sådant finns inte i alla språk. Det är typiskt svenskt. Och det förändrar hur man tänker. Eller ta den svenska meningsstrukturen. På svenska kommer ofta subjekt och verb nära varandra. När jag har tid går jag på bio. Du måste lyssna noga för att förstå meningen. Det förändrar din uppmärksamhet. Du lyssnar noggrant. Du väntar. Du förblir fokuserad till slutet. Svenska tränar ditt tålamod. Svenska tränar ditt minne. Svenska tränar din logik. Du måste tänka med för att förstå meningen. Och just därför förändrar svenska lärande ditt tänkande. Du blir mer strukturerad, klarare och ibland även mer filosofisk. Ett annat exempel. På svenska kan man nästan alltid sammanfoga ord. Kaffepaus, tanketid, språkglädje, framtidsrädsla, vänskapstjänst, hjärtevärme. Dessa ord säger ofta mer än en hel mening. De gör språket mer kompakt, men också rikare. De öppnar nya vägar i huvudet. Du lär dig hur man kan fånga tankar med ett ord.
hur man kan beröra känslor med språk. Hur språk formar tänkande och tänkande formar språk tillbaka. Och det händer just nu i ditt huvud. För att du lär dig svenska. För att du steg för steg dyker in i ett nytt sätt att tänka på. Du kanske inte har märkt det än. Men svenska förändrar dig redan nu. Du märker det när du läser långsammare. Men plötsligt förstår mer. Du märker det när du måste höra en mening 3 gånger. Men den stannar sedan för alltid. Det är ingen lätt väg. Men det är en givande väg. För varje ny struktur du lär dig är som en ny tanke. En ny blick på världen. En ny tillgång till dig själv. När du lär dig svenska lär du dig också hantera fel. Du märker. Fel är inte farliga. De är en del av processen. Kanske säger du ibland saker som jag blev trött igår. Eller jag har ätit ett äpple. Och du vet, det låter inte helt rätt. Men du försöker ändå. Och just där växer du. Precis där blir lärande förändring. Många människor säger svenska är svårt. Grammatiken är komplicerad. Orden är för långa. Men tänk om just det är språkets styrka. Tänk om strukturen hjälper dig att få ordning i tankarna. För på svenska tänker man i klara regler. I bestämd form, i tempus, i ändelser. Och dessa regler ger klarhet. Du lär dig att vara precis. Du lär dig att noggrant observera. Du lär dig att känna igen skillnader som du tidigare aldrig lagt märke till. Bordet, lampan, boken. Varför är det viktigt? För att din hjärna bearbetar fler detaljer genom dessa skillnader. För att du ser mer. För att du hör mer. Svenska främjar perception. Inte bara språkligt. Även i livet. Om du till exempel lär dig stå upp, så förstår du att det också finns stå på kö, stå ut, stå kvar eller förstå. Du inser. Prefixet förändrar allt. En liten del. Och ändå så viktig. Och plötsligt börjar du tänka i byggklossar. Du delar upp ord. Du bygger ja. Du kombinerar. Du blir mer kreativ. Inte trots reglerna, utan tack vare reglerna. Du börjar leka med språket. Du njuter av meningar. Du skrattar åt nya ord. Du undrar över gamla uttryck. Och du blir modigare. För varje nytt språk gör dig inte bara klokare. Det gör dig också friare. Det ger dig nya möjligheter att uttrycka dig. Säga något. Fråga något. Förstå något du tidigare aldrig hade förstått. Det handlar inte bara om att tala bra. Det handlar om att forma tankar, bygga relationer, skapa minnen.
En mening på svenska kan plötsligt vara ett helt ögonblick. En känsla. En framgång. När du för första gången förstår vad någon säger till dig. När du för första gången svarar utan att tänka länge. När du för första gången tänker, jag förstod det. Då vet du, det är värt det. Och kanske blir du aldrig perfekt. Kanske kommer du alltid att ha en liten accent. Kanske kommer du ibland att blanda artiklar. Kanske kommer du aldrig att känna till alla uttryck. Men vet du vad? Det är inte farligt. För språk är inget test. Språk är en koppling. Språk är ett verktyg. Ingen tävling. Du talar inte svenska för att vara bättre än andra. Du talar svenska för att vara dig själv på ett nytt språk. Det handlar inte om att tala felfritt. Det handlar om att våga, att uttrycka sig, att kommunicera. Det handlar om att ge dina tankar en ny form. Att du utvecklas. Att du växer. Om du idag inte förstår något, då är det inget misslyckande. Då är det början på förståelse. För precis där börjar lärandet. Där du ännu inte vet allt. Där du ännu inte är säker. Där du har frågor. Tänk dig. Du går genom en stad. Du hör samtal på svenska. Du läser skyltar. Du förstår enstaka ord. Och plötsligt en hel mening. Och du stannar och ler för att du har förstått den. Det är ingen slump. Det är framsteg. Det är din förtjänst. Och någon gång kommer det att bli normalt. Någon gång kommer du inte ens märka att du tänker på svenska. Att du känner på svenska. Att du minns på svenska. För även det händer. Språk går under din hud. Ibland känner du dig i ett språk plötsligt mer hemma än i ditt eget. För att du upplever dig själv på nytt i detta språk. För att du kan uttrycka dig annorlunda. För att du upptäcker en ny sida av dig själv. Och det är en av de största gåvorna. Du lär dig inte bara ett språk. Du lär känna dig själv på nytt. Vem är den person som talar svenska? Vad tänker denna person? Vad känner hen? Vad vill hen säga? Det är du. Du är denna person. Du har börjat lära dig svenska. Du har vågat. Du har fortsatt. Och du kommer att fortsätta. Ord för ord. Mening för mening. Dag för dag. Det kommer att finnas tillfällen som frustrerar dig. Det kommer att finnas ord som du alltid glömmer. Det kommer att finnas regler som inte verkar rimliga. Men det kommer också finnas meningar som gör dig lycklig. Det kommer att finnas samtal som du aldrig glömmer. Och det kommer en stund när du ser tillbaka och tänker, jag hade aldrig trott att jag kunde göra det.
Men du kan. Och du kommer. För språk är en resa. Och du är redan mitt i den